Jag tror att man ska börja, kanske inte helt uppenbart för alla då, men jag tror att man ska börja ganska enkelt. Jag tror att man ska bestämma sig för någonting. Vi får ju ofta den här frågan. Okej, vi har sett alla seminarier, vi ska ha DevOps och vi ska ha allting, men hur gör vi? Mm. Och det jag har sett som fungerar, som jag har gjort i många år, och det är att börja ganska lite. Sätt ihop, först och främst bestäm dig för något behov. Helst någonting som man har kämpat med ganska länge, som inte är jättekritisk för verksamheten, men som är viktigt. Kanske inte vill lägga den absolut kritiska på det här, men någonting som är viktigt. Se till att ledningen är med, så att man får hela vägen upp att det här håller vi på med, minst CEO skulle jag säga då. Mm. Så att man vet om man håller på med det här. Nästa steg då, så är det nummer ett. Bestäm för en viktig sak som man vill åstadkomma. Nummer två, sätt upp den här digitala plattformen i molnet då. Mm. Och då gör man det. Och du förespråkar molnet? Ja. Ja, alltså det är ju enklaste sättet att komma igång. Jag menar, pratar i vissa branscher då, som bank och försäkring och sådär, så är det jobbigt. Mm. Och det beror på en massa saker, till exempel GDPR som vi pratade om innan då. Men jag tror att när man gör det här så blir det lite av labbverksamhet i början då. Och då kan man kosta på sig och kanske inte hantera den absolut mest känsliga information och så vidare. Och då kan man göra det i molnet. För då kommer man på banan ganska snabbt. Och då får man också möjlighet att göra det som är det absolut viktigaste då. Och det är ju tredje steget, nämligen att sätta ihop det här autonoma teamet då. Och i det här autonoma teamet då, så jobbar man egentligen så som en startup jobbar. Okay. Alltså man jobbar väldigt kundnära. Så man ägnar inte månader åt att planera, sätta upp någon arkitektur, utan snabbt upp med en plattform i molnet, se till att leverera någonting efter, säg att du har en sprint noll som vi brukar prata om, när man sätter upp allting och gör lite effektkartläggningar och sånt. Och sen då sätter du upp plattformen då samtidigt. Sen sprint ett, ska leverera någonting som verkligen ger värde efter redan en månad. Lyssna till hela avsnittet på effekten.se.